Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. I den här videon tänkte jag ha en liten storytime. Jag tänkte prata om en väldigt jobbig händelse som hände när jag gick i skolan. Jag tror jag gick i 16 eller 7an. Och som ni kanske hör på min röst så är jag jävligt förkyld. Jag hade feber igår, jag har ont i halsen, jag täppte näsan. Och jag är förkyld som ett jävla as, vilket är sjukt jobbigt. Men det spelar ingen roll, jag tycker vi kör ändå. Jag har aldrig gillat skolan. Jag har alltid varit den person som bara gick till skolan för att hänga med polare, käka lunch och typ sitta och rita på lektionerna. Och typ det jag gjorde. Jag såg aldrig skolan som någonting viktigt. Jag sket i det fullständigt. Jag gick liksom ut med 72 poäng när jag gick ut i grundskolan, vilket är inte bra. Och man ska sköta skolan, man ska inte hålla på skolk och liksom vara dum och bete sig illa och sådär. Men jag har aldrig betett mig illa eller någonting sådär. Jag har alltid skött mig på lektionerna, men jag struntade i att plugga. Istället för att plugga gick ut och cykla istället. Och sen på lektionerna satt jag och rita, satt vid datorn och bara tjena hej. Jag tyckte inte skolan var bra alls. Och den skolan jag gick i var jättedålig tyckte jag. Det var dåliga lärare och hela skolan sög. Det fanns typ en bra lärare. Men det var inte så jävla trevligt, det var inte så skön miljö där man kunde inte liksom, när man väl skulle arbeta så kunde man inte göra det i lugn och ro. För det var alltid massor med idioter runt omkring en som betedde sig som jävla svin. Men så är det väl kanske i de flesta skolorna, jag vet inte. Men i alla fall, jag gick i sexan tror jag när det här hände. Och den här händelsen har påverkat mig väldigt dåligt. Jag har fortfarande mardröm om den här dagen. Och jag kan knappt sova om nätterna, det är jättejobbigt. Så fort mörkret faller så kommer de här tankarna tillbaka. Varför var det så här? Hur kunde den här personen bete sig så illa mot mig? Och det är hemskt. Alltså jag får inte hjärtat bara att prata om det. Vad ska jag göra liksom? Men nu vill jag få ut det här. För jag vill prata om det här med er. För ni lyssnar ändå och ni backar mig. Så att säga. Vilket är jävligt skönt. Skolan jag gick i låg väldigt nära Coop. Och vi gick och handlade där typ varje rast. Handlade liksom energidryck, läsk, godis. Ja, ni fattar grejen. Sånt kids gör på rasterna liksom. Och den här dagen hade börjat bra. Jag vaknade på morgonen, gjorde lite gröt. Jag mådde superbra. Jag bara, idag ska jag ha mattelektion. Jag såg fram emot det. För jag älskar faktiskt matematik väldigt mycket. Det är ett ämne jag faktiskt brinner för oerhört mycket. Jag gick till bussen på morgonen. Hoppade på bussen, satt där. Kollade ut genom fönstret på de fina byggnaderna vi har här i Upplands Väsby. Och kommer fram till skolan ungefär 7:15 på morgonen. De öppnade portarna, jag gick in där. Jag brukar alltid gå in i skolan längre än vad man fick göra. Vi hade ett stort kapprum där man tog av sig skolan. Man hade varsin plats och sådär. Jag gick in hela vägen med skolan till min plats. Jag hade den liksom längst in. Och lärarna bara, men Ludde, ta av dig skolan, ta av dig mössan. Och jag bara, men snälla lägg av. De tjatar så himla mycket. Ska liksom 150 pers stå precis innanför porten. Ta av sig sina skitiga skor. Det funkar inte så. Ska vi stå på kö för att ta av skolan? Låt oss bara gå in i ett jävla kapprum för fan. De brydde sig väldigt mycket om det här golvet som var gjort av betong. Det är illa. Jag gick upp för trapporna. Jag tror det är 4 eller 3 trappor. 3 eller 4 trappor. Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tror det är 3. Jag gick upp där. Vart helt svettig. Andfådd liksom. Jag har aldrig haft en bra kondis och sådär. Kom upp där. Hade mössan på mig. Jag älskar att mössa på mig. Som ni vet. Jag har alltid mössa på mig. Eller keps eller någonting. Luva. Fan vet jag. Jag tycker det är jävligt nice. Och då kom den där liksom. Ludvig, god morgon. Ta av dig mössan. Och jag bara, käften. Jävla idiot. I alla fall. Vi hade morgonsamling. Vi sa tjena hej. God morgon. Ropade upp liksom om alla var där. Och jag bara, tjena. Sen gick jag iväg till min arbetsgrupp. Vi började liksom plugga så här. Eller jag pluggade inte. Men vi satt på lektionen. Jag satt och kollade BMX-video säkert. Vilket jag alltid gjorde. Och ritade lite. Och sen var det rast. Jag hade längtat som fan efter den här rasten. För jag hade en 20-lapp med mig idag till skolan. Och den här 20-lappen skulle jag spendera på något oerhört trevligt. Jag var så jävla sugen. Jag hade liksom bara, jag hade sånt sug efter en väldigt god sak. Jag gick iväg till Coop med mina kära vänner och köpte den här underbara saken. När jag hade köpt den så var jag så jävla lycklig. Jag la den i ryggsäcken och jag höll hårt om ryggsäcken som att det var mitt eget liv jag skyddade. Det var underbart. Jag hade en sån skön känsla. Skolan var ett helvete. Men när jag väl hade köpt den här underbara liksom saken så då var jag lycklig igen. Då kände jag liksom, livet är ändå en bra grej liksom. Innan kände jag så här, fuck life. Men i alla fall, vi kommer tillbaka till skolan. Lektionen börjar. Och då var allt frid och fröjd. Jag satt och bara tänkte på den här underbara saken. Jag hade den i ryggsäcken. Jag sneglade lite på den. Medan läraren pratade om massor med så här skit. Jag vet inte, jag lyssnade inte så mycket. Jag tänkte bara, kan det inte bli rast igen? Och sen var det lunch. Och då var det liksom, snart är det rast. Vi går och käkar, jag hänger med mina polare, vi sitter i matsalen. Det var en gammal fiskpanett och dillsås, jag bara satt där och bara dega. Och skolans mat för övrigt var ett helvete. Jag käkade bara en annan dag tror jag, knappt det. Men efter vi hade käkat i fall så hade vi rast ungefär en timme. Man får välja om man vill vara ute på skolgården eller gå och göra vad man vill utomhus eller vara inne i skolan. Det här är någonting stort nu jag ska berätta. Marabou hade gjort en chokladkaka som heter Amigo. Och den här Amigo, 200 gram chokladkakan. Det var en chokladkaka, mjölkchoklad med sombreros i. Och sombreros är då majsiga, saltiga snacks. Det är så jävla gott och det blandas jävligt bra med mjölkchoklad. Nu skulle jag då käka den här mjölkchokladen. Det var 200 gram, alltså 200 gram. Fattar ni hur mycket kärlek det är? Men när jag sätter mig ner, öppnar ryggsäcken, tar upp den här 200 gram chokladkakan lite i smyg, för man får inte ha godis sånt i skolan. För det är många som är allergiska mot nötter och bla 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 och allt möjligt vad det nu är. Men det var helt tomt, så jag tänkte så här. Fuck it, jag öppnar den nu. Jag sitter i liksom lugn och ro, jag sitter i min ensamhet. Eller jag kanske hade några vänner runt omkring, jag vet inte, jag skiter väl i dem. Jag tar upp den här chokladkakan, jag ska precis öppna den. Och så känner jag en handjävel på min axel. Och vem är det då? Jo, det är en lärare, typ den strängaste läraren av dem alla. Jag bara, fuck life, nu är jag liksom, ja, jag är busted nu.
nu är jag tagen liksom. Det kändes som att jag skulle liksom åka in i fängelse eller någonting. Det var jobbigt. Jag hade liksom gått i flera timmar och väntat på att trycka i mig liksom 200 gram Amigo Marabou choklad. Men istället så får jag liksom en hand på min axel och så kollar jag bak och så står det en jävla lärare där. Och bara, Ludvig, jag måste tyvärr ta den här. Du kan få tillbaka den efter skolan. Jag var ledsen. Jag bara, okej, du kan inte ha choklad i skolan. Men fuck you. Jag vet inte om jag fick tillbaka chokladkakan efter skolan eller inte. Jag tror det, men jag tror ändå inte det. Det är så här 50-50. Jag tror läraren kanske checkar upp den i lärarrummet. Fuck you. Men det värsta av allt var inte att läraren tog chokladkakan. Hon sa till mig att jag skulle få tillbaka den. Jag vet inte om jag fick det. Det är väldigt jobbigt om jag inte fick den. Då hade jag säkert gråtit. Jag tror jag grät. Jag vet inte. Men det var inte det värsta liksom att han tog den. Det värsta var att hon skickade ett mail till min mamma. Hon kunde ha sagt till mig bara, du ska inte ha den här. Du får tillbaka den till skolan. Vilket hon sa. Men istället liksom bara för att säga det. Så tog hon chokladkakan. Hon öppnade dörren till lärarrummet. Gick in där. Eller personalrummet. Fan det heter. Gick in och satte sig. Hon skrev ett mail till min mamma. Att hon hade tagit min choklad. Ja, hej, där är Ludvigs lärare. Jag har beslagtagits Ludvigs choklad. Bla bla bla. Och hon skickade ett mail. Att hon tagit min jävla choklad. Jag skulle ju få tillbaka den efter skolan. Ska hon sitta och skicka mail också. Och jag tror även att hon ringde till min mamma och sa att hon hade tagit en chokladkaka av mig. Jag hade fattat om jag hade en jävla kniv på mig. Eller om jag hade någonting annat, typ alkohol eller hash eller någonting. För fan vet jag. Men det hade jag inte. Jag hade en jävla chokladkaka på mig. Och jag förstår. Folk är allergiska och bla bla bla. Men vad fan, det var ingen där. Jag satt där helt ensam. Skulle trycka in mig några rader mjölkish. Hon skickade mail. Hon ringde till min mamma. Jag har beslagtagit den här. Han ska få den efter skolan. Varför ska hon blanda in min familj här? Eller min mamma? Och tror hon att min morsa ska skälla ut mig eller? Nej, jag fick ingen skäll. Vad fan, alltså man ska inte ta godis från ett barn, ett lyckligt barn. Jag var en knubbig liten unge som behövde choklad. Vad fan är grejen? Det är det värsta man kan göra mot en liten unge. Man kan inte ta en unges godis. Fan, tror jag fick utgångsförbud, den dumma jävla lärare. Jag fick ingen utgångsförbud. Den här dagen har påverkat mig så jävla mycket. Ni kanske tror att jag har blivit mobbad eller någonting, att det var en jobbig dag, att jag var doppad i toan eller varit slagen eller något. Nej, jag kan ta ett slag i ansiktet, men jag kan inte bli av med chokladkaka. Jag hade väntat hela dagen på att jag skulle öppna den här chokladkakan och bara liksom äta upp den och bara och kanske gå till lektion sen och plugga, för då var jag faktiskt lycklig. Men jag var deppig, jag var lycklig när jag köpte choklad, jag var deppig igen. Och ni som kollar kanske tänker såhär, men vad fan, din jävla chokladkaka, sluta gråt. Men vad fan, det här betyder väldigt mycket för mig. En chokladkaka betyder mer än det mesta här i livet. Fast nu är jag inte så sugen på choklad längre, jag är typ tröttnat på sånt där. Men ni fattar vad jag menar, jag tycker det är hemskt alltså. Jag tycker det är hemskt, jag har haft många jobbiga dagar i skolan, men den där dagen toppar fan allt. Det var en jobbig dag, jag tror att det började regna också när jag gick hem, vilket gör det ännu värre. Det var soligt och sen var det regn, jag tror det var så. Och det var hemskt, det kändes som att det bara regn över mig liksom, alla andra hade solsken över sig. Plus att Marabou slutade tillverka Amigo-chokladen typ 2 månader senare. Jag tyckte det var jättejobbigt och den här händelsen har påverkat mig väldigt mycket. Jag var väldigt liksom försiktig med att ha choklad i skolan sen. Och jag köpte bara 100 gram chokladkakor istället för 200 gram. För 100 gram är lite lättare att liksom käka och sådär. Jag hatade skolan efter det där väldigt mycket. Jag hatade skolan innan, men jag hatade ännu mer liksom när de tar med en chokladkaka. Sen när jag började gymnasiet, då var det andra visor. Då fick man fan dricka energidryck och sånt på lektionerna, vilket var underbart. Och jag fick rita och allting och sen hoppade jag av gymnasiet för det var så tråkigt. Men det kan vi ta en annan story time om man ska säga. I alla fall, jag hoppas att ni gillar att lyssna på det här. Och det kommer komma mer videos där jag testar liksom energidryck och det jag gör Ludvig på stan och där. Alltså allt möjligt. Ni fattar grejen. Och det kommer komma spyvideos också. Tro mig. I alla fall, jag ville bara prata om det här. Nu när jag är lite förkyld och krasslig så orkar inte jag liksom dricka massor med energidryck och stå och spy eller vad fan vill jag dricka pilsner. Jo, det hade varit gott. Men jag har liksom tänkt på det här i så många år och liksom hållit det inom mig. Jag har inte vågat prata med någon. Jag vet inte hur jag kommer bli bemött efter det här. Kommer folk liksom kasta chokladkakor på mig sen, och det hade varit jävligt nice om ni gjorde det. Det var i alla fall det jag ville prata om. Skolan för mig var hemskt och den där dagen förstörde nästan hela mitt liv kan jag säga. Och jag står inte här och överdriver, alltså ni förstår det, jag blir nästan gråtfärdig bara jag tänker på det. Det är en jävla 200 gram chokladkaka. Man gör inte så mot en människa som mig, fattar ni? Men i alla fall, gillar ni de här typen av videos där jag pratar om hemska händelser eller bara storytimes överhuvudtaget, så tumma upp lite extra, skriv det. Jag har massor med roliga berättelser liksom, allt från BMX-händelser till graffiti också, men det är lite graffiti är lite mer hardcore, det är där jag fast snutar och allting bland annat. Men det är också kul. Gillar ni det, tumma jättegärna upp det här klippet, prenumerera till det, dela med en vän och alla ni där ute som ska äta god skolan, gör inte det. För lärarna kan ta dem och då kan ni få ett jävligt jobbigt mail hem. Tjena, hej!